Hej, jag heter Joel Nolander och jobbar som personlig tränare här på Sportgym Scandinavia i Sundsvall. Jag tycker man ska ha en liten personlig tränare först och främst för att få en stabil och bra grund i sin träning, speciellt när man är ny. Och sen även för att kunna ta sin träning till ny nivå, för att satsa på idrott, träning för en tävling eller ja, liknande. Ta sitt nästa steg. Mitt mål med mina klienter är först och främst att de ska få det de vill ha. Att vi når deras mål förhoppningsvis lite till. Så de känner att shit, det här var det jag ville ha och jag fick mycket mer. Och de känner att det är värt den tid de lägger här på gymmet. Att de även ska kunna gå härifrån med ett leende på läpparna. Och känna att wow, det var det här jag ville.